God dag alle sammen, og hjertelig velkommen. Takk for at du kom, og takk til de som kommer, til politikere som kommer at tjekke som møter evne i 18, og de som har gjort disse fragereisene de som arbeider. Kjør Jan og Flasjen Fakkentusen, og det stand her. Og en side her etter, Rebecca. Jeg tror seg en politiker i år, og vi kommer til å si, nevnte jo meg etter tiltak, så sier vi kommer til ta for upp i politik ta hej very agruden för allt möjligt men jag har en tanke till det bara inte första tuggamål kommer fram vad ska göra vad ska man mena det så vibbrage och det så här räka så djupt det stinker så djupt att det snurrar sig om etik och moral och atrona och biologi och det är öle personligt och det vi kvamt och till väl skiljande att det är riktigt att som att det är förbi trobult. Problemet är bara att det är här alltså det är till det finns och vi har vi redan går inte vill jag till det bara skumpa borster och skumpa under täppe ut i mörkret och nokta att vi hör att asarna att det finns. Och tog jag helt omkring haft några samarbete mellan verkligheten och låna till lån är bara uttampa mer intill det över några lån. Och det är anarki och ösnon och det är inte en rättar samfälla värld det har så tuttiga mycket öche som inte vill reglera sambart lån men som vill reglera sambart tillvilt och det är anarki och låla i ösnon. Så att hoas det är rävliga trobolt och det ska inte dilja till resten folk men egna flotcher som är öliga skeptisk mot det ner att ta det mål upp vad händer vad för folk reagerar och spela lite som alltid har gjort men alltså det man släpper skjuta om det alltid man måste så se vad ska nu måste titta på det här och lukka som öll andra land och värne ha en diskussion om hur så tackla vi det här. Og tog har vi gjort det til fragrensene. Jeg gjør det i 2016, ta skulle det ivertaka øtje, og jeg venter at nå får vi det at ivertaka øtje, og så får vi det at ta oss om hvordan vi gjør den første lov, og så får det at blivet den første lov, men det kom ikke tjekk, ikke noe lov. Nå er den danske loven fra 30 som ble justeret i 6 rush. Nå er den galtende enn i forrige, nå som en føresk lov av danskene som snakker, og tar seg om virkjørt, som slett ikke finnes i forrige. Møter og hjelpen og forskjellige sort, som slett ikke er her. Alltså det är det rena och skära anarki och det blev vi ju ta men nu prövar jag att lägga mer fakta fram så jag säger vi de måste andra ha verkligen fram fyra kunna så han är här vi kunde inte via fjällen till ända om vi tilltagen att få verkligen fram med ljus så det är så sport till se att ska bara få fakta fram till politiker är till för ha meningar hur kan mening själv det har vi ju förslett min mening ständer i formell till så frågorna men och inte så relevant på nu. Det var det fakta som vi lagt fram och så kommer det politiskt jag att nå. Och det här är One som kommer att styra. Det är tilltagen, gör så väl. Vad ska vi jobba för här? Tack. Ja, som Sjur säger, skrejen är att Jan Paul Dahl Jakobsen och mellan något unga för att lägga tilltölna fram och ta kanningarna fram som det har gjort. Det kan inte så att det då på någon instanser så typ att ta ett antak. Ta tejer Leo och har lagt fram så är det välkomna att sätta dem spurningar så hvis du kommer tankar om akkurst av någon med att det höra till tossa och lägga fram så noterar det kunde äntligen så får du spurt dig att han och efter framlöna så har vi den stottan stäck och vi med efter om like klockan 4 så får vi till hållt vi till politiska chatcher som vi ja, vi har sett trygårs till av, men till det här kärtje lätar vi dejsen upp för spårningen till sörst, så äntligen noterar det också av vännen och spyrja hvis det är också som tid Iva stod i det huvudverkliga. I allt vi får bara igång Jan Paul och Mellan. Gjør så väl. Tack för Jona. Ja, jag får lägga ut vi att vi är välkommen. Och som Sjur säger så har vi då skrivstående Tjajana från Folkatinget som jag just ser frågorna och vi får lägga henne fram och i huvudsheten i det. Vi nu inte lägga alla frågorna fram så du måste ska dyka ner i henne själv hvis vi skulle läsa allt. Men bollen vi lagt fram och det är Jan Paul som kommer att ta såna här. Och ja,
Tysknik mer annars säga än det. Här skrejen att vi innehåll nu för att lägga fram. Du tror huvudspökar i frågorna. Det ena handlar om lowerna och om passivan polisen ätbor och så kommer vi in att det och skönliga fostertöknar där det tingene som vi där vid åren och så det tingene som vi vid nu. Och till sist så kommer vi in och hur kvinnor räka skiparna eller vad det här gör vi och här är det tillvilt och lovlösa. Så. Hvor vi til kan man spørre som det første. For det første så har vi denne øle gamla lov, som kan være 26 år i morgen. Så det er ganske på tøyene at vi tog seg at nå skulle man gjøre også vi etter her, og så spurte vi deg en Gallup-kanning, hva halte føringer om etter, og det halte eisene at tøyene kom til å ta et tjekk om evne, og tøyene kom til å ta fra lovene. Ja. Ja. Och så så är vi ute i första parten som Allan säger vi då sportsfolk vad det halta generellt om loven ska dagföras och äsne om det med att loven är hilten men ute i första parten för vi då snacka synter om att det är en gammal lov och ta politiska charges som har varit om till lovna och det som vi då ser generellt i kyrkan det är att kyrkan är brott rättliga nägt de senaste 30 åren. Det har förvärrat mer harrent, det allmänna åraskiftet i Blövon och ärastan i Eisny i Utvarsby och forskjellsort. Och det blev mer siligt, vill det helt det. Men för inte så relekt efter till det har vi kört tog till, det vi får drust. Men detta ska inte snigga sig om för att enstaka politiker har sagt, eller vad de inte har sagt, tog att det är några politiker som har sagt i ting. Men vi tar tid till utgångsstöd ut hemma sist i åren och nu tog nu för att teckna en mynd av hur det tjatje ser ut och äsne vad det är som ger att tjatje kommer fram av. Så generellt pratar vi lite om det här. Och vi såg ett citat, en av för längre tid sedan i Skiltaland, ett populärt citat, det var i Kalle och Holm Johansen var lökmär, så säger han att han var 4 friare fostertöke till 2008. Och citatet kom i Källarvärden av att det var en kanning gjord mellan man spurte kommunlagtarna om hur tar mätte loven virkaje om hon var hilten och vad det hilt om loven generellt så kan Leo uttala sig ta och det är bäst för jag visar några döm här till en central politiker som har sagt något uttryckligt om loven men som sagt till Öla Neckor som har sagt det och till för öllum flockon så det är inte omboende til fire dømene i stykken akkurat her. Hette bare den nødjaste. Så hette var for lengre tid siden, 2008. Sosialeren spurte i sommerferien i halvtid tingfølsene hva det helt om spurningen, om vi skulle ha fri og fostertøkke. Og som vi sørger så det ekvelige få som sier ja til fri og fostertøkke, og det står mer enn sier nei til hendene spurningen. Och vi såg ju äsne att här är några som inte svärar men det är för mellan att nämna att det kommer en vimmering om att han har. Så alltså stor Marlod i mote mittel tingfalchne och få som säger att det är 4. Och så såg jag den tre ting som ger att chatchet kommer upp. Det är ofta att det kan hända ting i omheimen och det kan vara lower braiding som var ju eller att Högsta i USA gjorde fostertöket till att säga att det inte längre var en grundlagstiftning av rätter. Det kunde vara lagar som var brötta i London här man för haft förbud mot fostertöket eller inte haft fria fostertöket. Och så är det en trust ur Danmark. Senast i åren har vi sett oss att det händer också i Danmark som har fostertöket göra så blev det så också det börjar nu och i förrjun har det inte fria fostertöket och så har det kanske hot till att vi mäster till och äsne lägga trust av politiska skiparna i förrjun vill det helt. Och då har vi så haft ett citat från övervärande landstingsman Solveig Nolse som äsne vi i panelen där. Han som blev spurter och det är kvart han helt om lagavna. Men först var det i fjör att Kalle Holm Johansen säger du tar vart äsne upp i vänte i fjör om halt i Estar om sommar ta
at han fyrir helt seg til det som meirlodi i førjen helter om lovgavna, og meirlodi av tinsjoneisene, og meirlodi av førje folk vil heva at lovgavan som hon så det man har tecknat en mynd nog så generellt som sagt för alla flockar hur man haft den här fällan att folk nog så nökt vid logon och inte vill ordla röra vid henne. Och när jag hade samma sig Solvet Nolsi han säger att han vill inte bryta loven för en tog bigfin men han säger vi kan gott ha ett check. Jag hade nämnt att det vi kommer att modernisera loven att vi har och vi kommer att pasta oj. Men at fostertøygeloven alltid skal bygge av hva en meirlod i avføringen helter. Og dette har vi sett nok så generelt at dette har vært lukket som de uttalelsene. Man har alltid lukket som hinner fast og når vi sier at vi bygger loven av det som meirloden i avføringen helter og det som politiske skipan helter om det her. Og så har vi spurt kvært folk halta om det her. Og vi har sett spurningen på en øvelsemåte enn han ganske vil sette det av. Og her kan det stort si at det har vært kanningar åren, som vi har vi i fragransjen, vi refererer fra dem. Her det med landet var en kanning i Dimme, og i 1992 så visste jeg 70% var i måte frigjør fostertøke, og 30% tog i under vi frigjør fostertøke. 2002 var en gallupkanning som visste at 14% ville banna fostertøke, og 90% ville sette i versk fria fostertøke, og resten, til å si 45%, ville annakvørst hera verande lov, eller hava hana lina, eller ville de hava som lov av. Og i sommar var gjørte Spir.fo en kanning for kringvarpet som visste at små 30% tog i under vi frigjør fostertøke, og gå 41% tog i ikke under vi frigjør fostertøke. Så generellt kan man säga att tendensen har varit att till många det är en grej mer och det fyra friar fast det tror ofta är ett störst tal av folk som har sagt att verande loga vi av som tilläggon är det som te instja det som vi instja. Så vi har spurt nu i Gallup kanningen och här det var 500 och små 30 som Sverige helt det att kvinnor i förjun frukt skulle kunna välja att få fram en fostertöke fram till vecka 12. Og her sørger vi at det er 4,3% som svarer ja, 33% svarer nei, og 13% svarer de vet ikke. Et av mest avhåverd er kanskje at 13% er et nok så lågt tal som sier at det ikke vet imot til undanfarne kanninger som har vært. Det har ofte vært et høyt tal som har svaret at det ikke vet eller ikke vil ta stød til spørningen. Og så er det 33% som sier nei, 33% og gå 30% som sier ja. Og årsøkken til at vi da året spørningen på handamaden at fri fostertøka mestjer imisk ting for imisk folk. Det for som folk kalder det at det mestjer fostertøka opp til kanskje 15 måneder, 17 måneder, 20 måneder. For andre folk med det at det innenfor et avvis avsett viketal. Og alle fostertøker lovgaver heva avsettinger om viketal, så vidt jeg vet i ødelføren, så tog jag halta vid att hatt är transportningen som är bäst ompåande för det som vi vill få fram. Och hatt det här eisentanloven som man har i Danmark, man kan få frostöker fram till vecka 12, kvinnan själv kan avgöra om det. Och det var det. Ja. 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 Skulle jag lägga att säga så att det är yngre som är till fler av de yngre som är fyra för att göra fostertöka och det är färre timar som säger sig inte vita så det har en greja mening om det här öka. Och när jag är så är det samma förhåll det nästan mellan kvinnor och män så att ombor som utföljt och inte bara jag vet inte bara kvinnor eller bara män eller så säger men det är någorlunda det samma. För komma åter till termen och lustla löte men så för att lucka först hit efter att den nästa passion är till där och skönliga fostertöknar. Här som vi åren har kunnat förhilda oss till det som Hackstå har förra har fortalt oss om fostertöker. Och tejtölen är ju öjliga då i förhåll till åkara Norrland. Men det som vi så har gjort, det har vi kunnat se att uppa Louise inte illustrativt så vi ser. Ja, vi tar tidigt det första tölen för Hackstå förra och så har vi byggt ett träd via göra en gallupkanning så har vi det nästa som har snackat om. Det är nästa som för att Danmark ska få ta fostertöka eller det är fler som får det runt om system eller också där så för att kunna liksom få en heltermeding om till
så lägger vi det imaskar upplysningar att säga. Så har vi spurt kommunelagtnarna hur de kunde förhålla sig till låna och att här har varit arbete vi. Och vi har haft olika samröver vi serlagtnar, vi kvinnor som har mött skipanne. Och så till sist så har vi finns några data från Sundhetsdatastyrelsen som fortäller oss om hur snäcka kvinnor, förska kvinnor har finns en fostertöga i Danmark. Och i tog puljerna nog snäck myskatöl och det nog snäck var ovisser som i eisen för att komma in om man har löte. Tog är tommen som jag nämnde. Det är näck som fått runt om skibanna. Det är som det var skrase som det inte är i förrjon. Och så är det eisen här som flyttar till Danmark. Hos landet bygg var det här åren där får en fostertöga. Eller flyttar där adress här till för att få en åtgärdstöken skibanna. Det annars kostar det nog snäck. Så det är det som vi då så lagt samman och så runt och görs en sån halvdamend av fostertöga någon. I förrjon, det som förska kvinnor har att göra vi. Ja. Så har vi en sån liten icebreaker av det. Eller, tror jag lite. Så att jag spyr jag hur snäck vinner här finns en fosterstöga. Man kan ha hånden upp hvis man tar det. Nej, men så är det fint man kan göra en gallupkanning och så kan man svära här. Och så visste det sig att nästan 90% av alla kvinnor i förrjon har finns en fosterstöga. Och det är bara 3% av männen som säger att det är samma. Och det är också en stor mån. Och till att 90% har svärat cirka till ena gente kvar en första skulle flotcha. Men 3% det är näck männen. Och skulle vi så sätta det här i ett större perspektiv. Hitcha efter. Hur snäcka kvinnor är ju förrjon som är 18 år äldre. Till att det är det som Gallup baserar sig tullning på att det är det som är 18 år äldre. Så här har vi gått väl 19 000 kvinnor i förrjon och 90% av timon. Det svärar så till 1640%. 1640% kvinnor i förrjon. Här finns en fostertöga. Ser vi att det ser tullning och Gallup är ompående. Fyrtär. Och månaden att det är eisen till att flera kvinnor säger att här finns en fostertöga. Det är ju eisen till att alltså tandbölkaren som får flest fostertöger är det yngre. Och det är inte nödvändigtvis det är ju i en förhåll där. Eller att kvinnan kommer ur sig stövna. Hon tänker sig att du själv utan att involvera partneren. Och det tror jag man kan se en så stor mån av tullen. Ja, man kan säga att utifrån hästen töl så kan man säga att teorin manglar 6%. Det borde vara 6% av männen eller 90% av männen som är ju upplyst i för dem att en kvinna som tar över samman vid tidigare fostertögen. Men det är så nog så stor måner här samman. Så man kan se att kvinnorna tar avliningarna av det som är hänt själva i näkom förhåll och informerar inte mannen om att det här har tidigare fostertögen i för. Och så icebreaker nummer 2. Vi har snarare guys så vi kan pröva hit. Så spårningen är hur snägg män inne här. Här var vi samma med en kvinna som att han har tagit en fostertöga hånden upp. Nej, var inte. Nej. Till konsent och en mail att han har. Får vi tar upplysningarna in att han har, men till ödlan för månaden mellan män och kvinnor är juggengångande för allt detta öde. Eisen det handlar om vidan om fostertöger och sånt eisen. Ja. Så för att ta nästa så är det kanske närmare att snacka om underfolk. Och här ska vi så sätta spårningen hur snäck känna en kvinna i förrjon som vi finner en fostertöge i förrjon. Här var det. Ja. Men hvis jeg stiller med cirka her, så alt det som er her som jeg har vidt om akkurat som jeg finner en fostertöge i förrjon. Och så har du börjar köra töllen upp så tror det då. Så 40% av öllon med mer än hälften av öllon kvinnor vita om onkra som är finns en fostertöge i förrjon. Och ofta tar man nästan säga checka och sociala medier så är det ofta männen sitta och skriva om det här en grej mening om att det så vi där snö Janne att är nästan ens omboende. Men då vi tittar efter hur vit ung kvinnor så är det mest kvinnor som vit ung kvinnor. Ja. Emot det män. Ja. Så då nästa vet några som är från Danmark att få sina fostertöger. Så känner jag det. Nöklon att säga som Janne. Det är inte överraskande. Okej. Men töllen är inte ens med nästan.
Och det ser man i galtande nu att cirka 40% av kvinnorna som vi sitter till med lojten långt över sen så allt det som är här i va. Det känner någon som är färdig till Danmark ska få sina fostertöga. Och det är färre män än det är kvinnor som vet om en som är färdig till Danmark för att få sina fostertöga. Och man kan se att utifrån att höllen är så mycket lojk för där som är färdiga om man vet om man kan som färdig till Danmark eller man kan i förrän som finns en fostertöga att alla reisen för att färra till Danmark att få en fostertöga är vanligare än de hakthöllen som vi kunde få fädra kunde visa. Det är så en avbändning om det, men det vet vi inte förvisst. Alltså. Ja. Så, för jag ser att det ser töllen i ett så norrländskt perspektiv så har vi tittat en graf vi här som vi tittar efter fostertögetöllen och förrän sammet vi åker tattaste grannar. Och här vi så vet att det första töllen är nägglakre än till öron och till här var inte så restriktiva logo som vi egentligen har nästan öll. Och sen Finland har fria fostertöge över. Ja. Ja. Och den generella tendensen är att töllen gänga det idealande och om man ser att det hänger samman med upplysning och förebygging. Ja. Så för att pilka förra bors urus ner så har vi tillsatt samma grafen för förra. För allt det här tojarskaj som vi kunde taga ur högsta och förra. Och så har vi den samma tendensen, eller det är som tölne. För kvar 1000 livande född, men så är det absolut tölne. Och det fylls öla naturligt i rätter. Och vi såg stadigt att det för ny rätter. Och för att ta att nu just i 2020 så var det 28 fostertökare i förrjun. Så för att ta fäder i däremot danska tölnen. Det är kvinnor som har bostad i Danmark, eller som har bostad i förrjun och finns en fostertöke i Danmark. Så fortäljer tölnen till oss, nu har vi bott uppe i så 5 år, 2 år ska det är det som vi får vita från Sunnestadstyrelsen. Det är så viktigt, hvis man vet för en så kan man gita på det. Och det är så bort upp så jag ser så är en alta skifte så jag vet att det är nog snäck var en nutch trusch och i mial om året det är den myskastrigan och hittar det samla jag till alla och snäck och är snär 5 år 2 år ska någon här finns en fostertöka och så jag vet om alta skifte så det är alla den också snäck men så jag tar det är nog så stabilt. Och så det sista 5 åren är det cirka en einhållsrush om året som får en av fostertöke i Danmark. Och här bland har vi så tidje ovis när vi som Luka nämnde i Janne. Här är nog snäck myskatöl som vi inte vet om och ångat det kunde vi denna om. Vi finner det simpelthen inte. Och det är primer sådana som är skraset runt om skiparna. Eller släck inte kommer in i skiparna men jag finner en fostertöke lika väl. Det när vi bostad skraset i Danmark statistik eller så borstregistern och i Danmark här som lacknarna skulle skraset där det kommer från. Och upp till 2002 kunde du välja förjar. Men så igen hade kunnat valt förjar. Men det brukar stadigväck hinna möjligheterna. Alltså vi vill ju se lacknarna så vidare snackar vi. Så skraset där kvinnor i förjon som där om där är från övriga Europa, andra länder eller från en okänd kommun. Så det är mest till att det ser töllen kanske är det inte lackre än vad det reellt är det. Och hinner skyna så vet vi det helt inte. Det kommer ju till om man har löta. Gossen ekvar av oss nere har bara flott till Danmark tar det i 2 år. Bo i Danmark alltid. Är det så en försk kvinna eller är det en försk kvinna? Det är en sån definitionsspårning. Ja. Men det är så alla det som är flottar ur Danmark till Danmark. Och samtidigt Danmarks statistik är det 40% av alla kvinnor som flyttar ur förrjun till Danmark är utan fertilon aldrig, så i mitten 15 och 24. Så det är en kraftig avbändning om att det är rättare lej. Ja. Ja, och man kan säga att de myskatöllen eller de ovissnar, som av dem drejer hela ganska upp efter och så är det som drejer den i eftersom du säger det. Ja. Det kan vara en försk jetta som flyttade till Danmark som barn och så grunden skulle talt vi dansk statistik så det är nog så ringt att finna rymlig sharingspunkt som tar egentligen till alla de här ovissnar som är. Ja. Och det tar man snackar om töl så det är inte ringt att säga något om det som man sköter i förhåll till något annat. Så har vi tid till att förska fostertögetöllen och sammätta vid det danska, alltså förska kvinnor i Danmark. Och de mycket stappen här på visat här fostertöknar som har varit i förrjun och det samma 5 år 2 år ska jag och Gudsnägvar har varit i Danmark. Och här såg vi så att Jose stapparna till här
i Danmark, och det är nekv hackre än till fostertöcker talet som är i förrjun. De viskar stiga ner bara att samla sig i allt. Men lägg märke till att det första tullen tejer i Daland, lika som i Norrland, men han passion som är i Danmark, det är inte faktiskt nästan i sted. Och det kan vara imenskar årsöter till det, men det kan vara att det blir närmare och billigare affärer till Danmark. Och här kan man nästan lägga träd att här får minnas till att det bygger ju näck fler förska kvinnor i borar det kon aldrig i förrjun än det gör i Danmark ganska upp i mode 4 för såna kvar bygger i förrjun alltså vi kommer det allspölsen. Så det är alltså nog så intressant att det danska talet är så mycket näck hackre än det förska. Ja, precis. Och kan mest så att det är i norrländsk sammanhang. Och här har vi så gjort en sån utdragning och i Mia och snäckar är i Mia i Danmark och så lagt till tullen att sätta med första tullen och så sagt okej, hvis vi lägger ser man i ett så färar vi från en 23 per 1000 födslar till 125. Man ska inte byta mest precis det talet till att det är en utdragning på Mia-tull. Och det är alla ovisnar som är värre Jan är helt vi här. Men det ger en indikation om kvar vid nästan borde ligga. Kvar det mer alltså verkliga talet ligger. Och det börjar så närskast Finland här alla. Ja, det så jag där. Så jag har alltid haft det mesta om de tölna som vi där finns fram. Och man kan säga att här förmål trusch kvinnorna som får fostertök i Danmark förska som får fostertök i Danmark och det passar väl vid upplysningar som vi där finns från en serlakna som faktiskt nämnde akkurat trusch förska kvinnor och som får fostertök. Annars så jag faktiskt stanna här till plats här uppe vis tid av bruk för att sätta det ner. Det kan nästan vara tider som är spänt att stanna bara att det är så fint. Vi får vidare till pasten som är det tillvilt och lovlöse. Och tamparsten snurrar sig om skipanna, om kommunlaknar som arbetar vid så skipanna och om de kvinnorna som möter skipanna och kostar uppleva att möta skipanna. Och vi har sänt en spårnärbla ut till alla kommunlaknar i förrjun och i sommarferien till inte god timing att sända första spårnärbla ett eller annat till kommunlaknar som är skilje, men här var ut vid hälften av kommunlaknar som korsne svära och det var eller glad för det. Så vi då finns ju svär från 12 kommunlaknar så till sjön det är inte mer omboende än så men till korsen är en stor pastor av kommunlaknar. Och här har vi med landa sport upplevt du att det är mest hos kommunlaknar tolka och eller med om när en kvinna kan få fostertök. Och här såg vi alltså att det är hela 92% alltså jag vet inte hur snägt det är 11 utav 12 kanske som säger ja. Det har upplevt att det är mest hos kommunlaknar brukar låna. Och så spurgade vi eisne med till att fostertök låg av en bokstavlig över Hilton. Och här så vi att det bara 16% som säger att hon vill bokstavliga Hilton. Så ska sägas som vi då skriver under det, vi då sliet till svärnet, allt det som inte svär av, ja, han vill sli samman, så tror jag att vi med att antingen är de bokstavliga Hilton eller de inte bokstavliga Hilton. Det kunde gott vara gråzoner här som vi inte har digitalt till, men i ödlen för en öjliga fag kommunlaknar som mäta att låg av en bokstavliga över Hilton. Och så kallar vi nästa part kvinnorna ringlar vi tärningen tog jag till en söva som vi då en kvinna som fick fasttag i förrjun och det är något som tar en överskrift vi hade att han har tog jag till viska nästan som ett tärningaspel ett eller drust tärningaspel för att komma i köken och skipanna och få svär och så vidare och till reisen för att illustrera till tillvilderna som räver av ögonen. Och här såg vi att vi tar sport om en kvinna vänder sig till tøyen till en inte fostertøke gånger till henne inte att möta. Och här så jag vet att det är 36% som säger nästan kvar affär och så är det 55% alltså att jag mer än hälften som säger ja kvar affär är väldigt tillvidda att tolka låna så att hon kan få fostertøke. Och så är det en som svär om kan tøy. Och så har vi eisen sport eller vi eisen samla sportskommunlaknar hur ofta tar jotta omböner om fostertöker och hur ofta det säger nej och här så gör vi det att 70% vara jotta är och 30% vara inte jotta är.
Så det forskjellige andre atlet som vi ikke kunne si noe om. Vi vet ikke hvordan nekva kvinner har finnet ja fra kommunelagna noen, og et nei ut i landsjøkrosen. Du skal du skal få det ut i landsjøkrosen, og her skal du eisen få et ja. Vi vet i grunden heller ikke hvordan nekva er ikke færre til sin kommunelagna, men færre beinleis til en annan kommunelagna. Etla færre beinleis til Danmarskar. Til eisen vanligt, så som vi da har skilt. Og så var det et eller annet i 25%. Ja, det viser seg at i 25% av før noen har lagt ned tid som måter enn kvinner som er ikke nøren lagt ned finner nei. Så det er ikke sant. Så hvis man får nei et sted, så får man gjøre til en annan. Og så er det fjord kvar som er opplevd det og det som svære gjør det spårende blån. Ja. Så ser man omtidigt kan man säga att det är öle imisk upplevelser eisen som kommunlagnan själver hava av handheva hesa låna som tar i grunden är sätter att handheva tror jag det här som skulle outgöra om kvinnan fair fostertøgg eller inte om luker tradenar. Ja. Ja, så nu får jag bara Luka presentera en case som vi snackar vi en kvinna. Hur hon mötte skipanna. Jag sätter sig upp här bara, men det är inte för irriterad till hon. Men det går så ofta hon var i kontakt med någon annan och fick en fostertöga. Alltså, någorlunda. Tjejfärna skulle hon ringa till en kommunlagna för att få en avvisning till utanlandsjukhuset till en gynekolog. Hetta var sommarferien i Eisne, så det är syndrom heldigt av vackra var ute i årstøyne att nästan alla var i ferie. Den ene snackade vi var en vikarer och han säger sig ikke har noen jeg var rønter til å kunne ta imot henne som hun måtte være noen ære henne. At hun er veldig jøkken etter her, og hun møter så opp ut i landsjøkrusen til lakna vaktene. Så var det næsten kastet rundt her på en, og stendet sindren som noen gammel landet, og hun ikke tar imot henne. Det enda vi at hun ringer til frukt vel, og de sier at de kunne hjelpe henne, og hun ringer så til en første kvinne som arbeider i Danmark. Hon ska läsa hjälpa henne. Och de säger att hon kan komma till Danmark och få en fostertög runt om skiparna som hon har släppt från att jalta fyra sina fostertög. Så det kostar det nog snägg. Hvis det ska vara privat. Hon ringer så ut att landsjukhuset och fortäller dem till att hvis vi inte gör med en fostertög så får jag en lukavalt så får jag till Danmark och får hjälpa mig här. Och det enda så vi att hon kommer ut av landsjukhuset och möter en vikarier ute och rönder och förklarar om att och han säger jag ska det lycka glad vilka lån säger då första någonstans. Ja. En dansk vikarie. Ja, en dansk. Och det är han tillfälligheten som kvinnor kunde möta att möta skiparna och ta där intjäna fostertöga. Jag hade archan fernar inte ringt hon till långt för till långt eller hon ringde att till Anna Arn hon fick sina fostertöga. Så kan man säga att det fortäller reisen så vi om till reisen vi kommer att huxa att kvinnor i imiskar träs imiska kaffe resurser kvinnor här var omstörda här var att kanske det som där uppleva era bergast vid energipan så det är nog alltså öliga ojämnt nu akkurat detta för att vara en kvinna som verkligen strångt i för att komma i köknen och få sitt inske efterlycka men det visar reisen att i sommarfören kan det vara nöjligt att kämpa hvis man följer att man nu bruk för att få en fastög och här är det kvinnor som kanske inte samma mån gör det att det får att första nej eller att ta nästa så och här har vi så eisen till så kan inte ha vi pratar med några chefröringar en som heter Tori Hermansdotter hon är antropolog och hon gör en skriver en PhD om fostertög och hon pratar vi nekva kvinnor i Färjön som annars har finns fostertög eller har upplevt skipanna. Och hon säger nämligen att loven hon säger generellt att en restriktiv fostertög lov viskar omgående i 100% efter sin ändamål. Hon säger att allt vad granskning är en normal om att det ofta är rätt oeffektivt till fostertögna vara framtara likaväl. Tog att för en kvinna så kan det vara lika mycket i tandmon att tar färra att finna och tar färra kämpa som vi är fram till en utgång till abort tog i hästet här verkliga liv. Det är så citerar ur fragranchen som ligger på borden här. Och hon säger eisen något annat intressant som vi kommande fyra och våra sammanbäringar vid Norrland tog ofta tar vi prata om fosterglåna i förrjun hvis man har grastra chatche kostar det så har vi då mer mest av att vi har ofta sagt ja men
fostertøketal är så mycket lågt i förrjun att det talar för att förska kvinnor vill inte ha fostertøke. Att okra samfälla fungerar på en örvisumata än under norra land och att vi som så har inte törv för sån här som man har i okra grannaland. Och här poängterar Tori Hermans dotter att vi vet inte näga om efterspurningen efter fostertøke i förrjun. Så vi vet inte hur näga få en nej. Och vi känner inte skuggasölne och det säger eisen när man har i betraktning tar man samman ber logavna och om hon inte speglar det samhället man bor i eller inte tror jag att vi vet som sagt heller inte hur snäcka färre av landet om man är vägen och få fostertøke. Och så det tre aspekter till Charlotte Wilken Jensen som vi då pratar nekvi som har arbetat vid sin urgent lunch i Danmark och vi har kontakt med nekva förska kvinnor. Och hon säger att det är trobladjen som nekva kvinnor att färrast till Danmarkar och få fostertøke hvis det eventuellt har finns ett nej i förrjun och det kan ju kosta uppemot 12 000 kronor kanske mer hvis man ska ha alla era kostnader och iraknar. Och hon nämner att det är fällskapar i Danmark som hjälper förska kvinnor att få ett stäv vikva ge vad de invest och så vidare. Det tredje aspektet är alltså att fostertøke är en socioekonomiska spurningar. Det är en spurningar om kvar som har resurser till kanske bärgas vid skiparna men eisen kvar har pengar till att färra runt om skiparna som vi har i förrjun. Så att det är en så mycket stor parster av åkara skipan det som för av landen kan man säga. Ja. Och så färrar vi att hoppa bojar oj vad ska man så göra vita och vad det så som inte helt av öchnon och i senaste eller allt och ja. Det var alltså inte tjäna stå till det så. Och så kommer vi in att det politiska och det blir ofta väldigt så eldfint att politiker har ofta inte tåra sagt sina mening om det här. Till sist ända kan det vara att det kostar dem några rätt kvar. Det kan nästan vara att det inte har något stöd till det eller halta att undertänker. Är det mer vi kommer för dig att uttala sig om. Så vi spurte och i gallupkanningen att i förrjun är det vanliga ting blir med släppa att akkurat ägnar sannföring och så kallad etisk målen. Eier heter brøyta så det sagt for flokker henne greia støv tildømes fostertøke. Och här är det Marlotten som säger faktiskt nej. Ja. Och vi tar eisen prata vi Halberg Väst i samband med Sötmarfröingar och PAD i samband så kan inte med landa prata om det här fyrbygde vi ett skomal om kvitt det är lugg som kvitt det blå fastlast skipan kvitt flockan inte ta stöv och så vidare och vi väntar till lugg som i en finare samråd som eisen sitter i frågerangen men det här kunde nu är det haltet det min egen år. Det kan vara blanda vi att det är Halberg som jag har sagt det men hon kan komma efter mig hvis det är så här. Detta kunde bent att försk väljaren allokal skiler till förska politiska skiparna. Att skiler att flockarna är så mycket brett funderar att här omboa folk ur ötlon ötjon folk som är tryckvande folk som inte är tryckvande och så vidare. Så akkurat det här kan ganska visa att det är väljaren som ganska skiler att vi tar ganska törva att ha dessa skiparna här till glimmer frutstitlar och sån malen för att vi behöver ha en skipan. Och så kan man lägga till att det är som så inte ovanligt så ovanligt som vi halta fostertøkespurningen i USA delar eisne demokrater och republikaner här till osämje innan oss i flocken. Det samma hände ta i fostertøka blev fri i Argentina ta var det eisne nekv som ätkvöde 4 som traditionellt ätkvöde mode och övot. Så det är en spurninger som delar flockar eisne ärastan till inte bara i förrjun. Och så har vi ett eisesport om politiska flockar hade en greja stöve till fostertøkespurningen. Hej det så haft avskan om to väl flocken till laktingsväl. Och här såg jag vid att han stora bolren av timen som har Sverige i så här gallupkanningen säger att nej undermål har större tutning för mig. Och så såg jag att 16% säger ja, jag har bara valt flockar som är emot det friare fostertøke och 21% svarar ja, jag har bara valt flockar som är det fyra friare fostertøke. Så här är sjående en brökparster och en små 40%, gå 50% som säger att det har stor antydning för hur det är att kvöa. Men
Meirloten av folk som sier at andre mål har større tøtning. Og det kan kanskje være et uttrykk for at politiske skipan nøydes ikke være så bensin for å prate om det, utan mån til hver støve de har til spørningen. Så blir det kanskje til at taka tjatje. Ja. Ja, och så den nästa spårningen som la Alois inte naturligt för lunch så tog. Så spurte vi folkene om det helt vi skulle ha en folkeutkøve om fosterdøgene, vi skulle ha fria fosterdøgene. Og her svarer så 24% nei, det skulle vi ikke. Og 93% svarer ja, det skulle vi hava. Og 14% ja, jeg vet ikke. Her kan man si at det ringte at med om hvor det svarer nei, hvor det svarer ja. Det kan være et uttrykk for at de ikke er politiske skipanen, eller ikke ikke, men ganske halta politiske skipanen eier at de til avgjørende. Det kan også være at de svarer nei til det benji for hva du leverer annan veien og så videre. Så det er nok så ringt å vurdere, men i ødlomføren ikke noen undertøk for at det var en beinleis folkeutkøve om spørningen. Ja, og man kan også huske at de som sier ja, kanskje er sin åtålen, och gärna vill ha också vi just vi öka. Som vi så var det 88% som helt vi skulle tacka för låna. Ja, det har vi sagt, ja. Ja. Det var det. Då tar jag samman om. Vi tar ett slide efter här vi tar samman om, ja. Vi kunde ta samman om parstanar till en gammal lov och till very en passiv politisk skipan och sån öchen man nu inte just några öchen som så. Vi har snakket om det og skjønnelige fostertøkene. Det er ikke haktølene som mellangreide fra, som vi da finner i Danmark særlig. Og så har vi snakket om energiban som mest er tilvilt og lovløse, utan mån til hver man stender i fostertøkspordningen, så det en verileitje. Og vi sier at 88% halter det nøyet vi en tjatje, og halter at loven skal dagføres. Og vi sier at det en meirlod av 40% som halda kvinnan skal ha siste året opp til 12. vike, ta avgjør om fostertøyga skal takast, og 33% som i måte, og god i halda av 13 som året som Iva Ost. Og så sier vi 90% av føreske kvinner som har finnet fostertøyga, og som du sier, man dessverre til går 1600 føreske kvinner i Färjön, 18 år og eldre, om jeg sitter tølene om Gallup-kanningen omboende. Ja, och tack av alla fasttökna tillsammans så är det en 1430 förrjun från 45 som är skrattade i förrjun. Och i Danmark är det 1303 som är skrattade från 1955 av förskonkvinnan och i Danmark. Och samlat så snackar vi om en 400 fostertöger. Och det ska man så lösinter halta upp i modras när 1604 kvinnor som är i förrjun. Och 16% av kommunlockna halta till loven very bokstavliga hilten. Ja. Och så har vi ett steinsikkert citat från Hallberg West. Jag vet jag hade henne år. Här där sen loven kan inte brukas. Det är inte vanligt i en rättarskipan att lacknen ska definiera rättarstövarna. Och heter är något som vi då har lacknar sia som vi då tar vi. Ja. Samman omtidje, det pjøst ikke at jeg mindre av oss hvis vi vilja fråga ikke ligger av bord noen, og hun kommer nesten ut av nettet, så vi men vi da er for stafest, jeg kan ikke nå stafest en væro, altså lunge vi om fostertøk i øyne. Førjon, at det ligger i rønteveri i lovløse, og at det er tilvilt og personlige hukkbøren til laktene som i store mån avgjør om en kvinne fær fostertøk eller ikke. Og laktene sier at de vil ikke ha oss avbørt nå. Ja. Ja. Så så jag vet eisen att tala av kvinnor som upplöst här för fostertøk är högt. Jag vet att till sammanberingar är det 4 kvar i USA som sambart haktul som jag har sett i alla fall sig alltså 50% av kvinnor i USA får fostertøk. För ju när det sambart akkurat till 90%. Så till spårningar om det är rätt eller högt tal eller om det är rätt lågt tal i mån till allt så tull. Ja, det är inte trubbelt att sånt jag vet. Funny snägg undertull om det. Ja, loven är åter höskande och hon har görliga håndhäva. Här har inte rättar tryckt och öts någon. Kan mer? Det är först för när vi kunde visa att vi tar en marlota som är 4 för att göra fostertöka vid en gallopkanning. Ja. Och här kommer vi lägga till att grunden till att det är värsta sammanbära kanningar jöken Arne till att det blir entity och inte bara nu till senaste åren men eisne undanfärden år under undanfärden samgånge och för att loven ska bygga att det som en marlod helter eller hukkbor generellt mittelfolk
Så det är intressant att söka en tendens som i ödelförden visar i ett långt tog att meningarna flyttar sig i ödelförden center. Ja. Halt jag tar med det. Så det. Ja. Ja. Det var det. Så ja. Ja, och som sagt spurningar, Iva Mål, vimärskingar. Äntligen. Det är bara rätta handen upp så har vi denna mikrofon här i det. Och vi ser onkel uppja som har onkra vimärskingar eller spurningar så kunde du bara rätta handen upp äsne. Märsliga grejer, Jan Paul. Här, ja. Ja, jag kan inte ta spurningen så det som följer via strömmen och få jag via snö men det var om det var tropult att få att det som Gallup ringte ut till att få Sveriges om till mest negativt. Säga från ja det ska sägas att vi väntar spurningen och flyer fair vi Gallup och så inte mest naturliga ganska vara man bara spyr kvinnor hur du finner en foster eller inte men vi vet att det är sån här månaden mellan kvinnor och män att det kommer till alltså att det kommer till kunniga om era fostertöger och det kommer till öde som helt och vi till det är att det är rymligt att män kunde fortälja att de har eventuellt för samman med en kvinna som så hur tycker fostertöger tog till er eisne vi kommer att fyra ta samla i mynterna men till rätt att det kunde vara folk som har haft ringt via skiljatanspurningen vi hade så en ett la svära ärligt jag show inte ja jo ja ja det är pura rätt och det kunde vi haft vi som en avvise som vi då nämnt det har vi faktiskt inte nämnt och det är öle vi kommer att ta passar men man kunde ju svära i vill inte svära. Ja. Och så visst du är en kvinna för en spurning ut att det är en fostertög och då skriver svära jag vill inte svära så man okej så. Här var det öliga fas som svära i vill inte svära det var ja, var 2% det lockar så det var reis när vi överlägger som en showande kan man nästan säga nej hvis man är benchen för att svära och vet inte hvis man helt inte lustar men alltså data grundlägg är bara så gott som det som vi kunde få för tror jag och det det som vi där finns fram så Flera spurningar i halt det här var en här. Hallå, hej. Först och främst tack för att ha varit framlöve och att vi får in och kan några av hösten det är alltid viktigt att bruka till check om det är ävne. Nu lägger det fram till som snacka fostergrupper blir fram där av kvinnor som är födda i Färjön nere i Danmark. Men det samlar om tölon som är men är också så att till att kan man ganska vantar så 1000 i Färjön 1300 i Danmark. Men man måste också räkna ha en idé av prevalens eller alltså i förhåll till kväta. Så tar det nämligen intressant och det okej hur snäck var kvinnor i förstillande bigva i Danmark. Alltså hur stor är populationsgruppen som möjlig. Och kussenek button ei hesa kvinnor. Så det som teacher är att lägga till tölne och poi bara upp på tölne i Färjön och få så att det som är 125 per levande född i Färjön. Och det ger ju en mening. Alltså du kanske bara lägga att säga att åtta det stretcha näga från hvis du skilja spurningen här på inte eller vi märker här. Och så det nästa det är att och i Sverige från Sundhetsministeriet då stände det att man har inte avgränsa när dessa kvinnor är flyttar till Danmark som tar sig fosterknar. Men det hemma inte kunna görs det här man säger hej tar sig flytta innan fyra. Den sista månaden alla tvär eller kvart det är. Och att en vimmering kan säga att är här på att det är inte bara så simpelt att flytta ner så som man ganska helt det. Man ska ju ha några adresser alltså ett land där att flytta till och visa man prick på man ska bygga ett land där. Så det är spännande kan man bara kan göra men man kan nämligen färda en klinik och så här fri utgång tandvård men bara vi angel som du själv säger. Ja. Ska det jag tog jag lagt ut.
man har ju som du säger att det redan är ovisser i halt ja vi kommer rättliga väl in och isen ovisnar och det passar som du säger vi vet inte hur slange där har bonere och där finns jag fram till fostertökna och jag vet att radikala vänstra och isen Choalta har spurt om kvinnorna men som stadigt har bostad i förrän här finns en fostertök i förrän och här är alltså bara 2% av timetöllen som vi där som lagt fram och jag snär som utlätt fram i Anne. Vi kunde spurt in till hvis du har bo här bara i 3 månader eller 3 veckor. Det tar ju 3 veckor nästan från flytta adressen till du fast SBR-nummer och så fast en årköps fostertök i det danska hälsogivarna. Men kvar ska vi se att här gränsningarna och det kommer nästan an på alltså såna diskretionshänsyn som det kallar det. Du kan inte göra det för lite. Det så missar du en par av halten eller så. Det så kunde inte svära. Så och i åkara förut har vi för igång det här. Det tar flera månader på att hålla. Så att vi får inte nu välja bara att avköra det så läs vi ser att det som är flottar, det som är sucha och data någon, där som är flott adress ur förjon till Danmark och så onkel det finns en fostertök i Danmark. Det var det som vi kunde få i halv dag till. Vi kunde för om att det nu för spurt om att det hur några kvinnor har varit i Danmark i 1 år och så finns en fostertök. Eller och färtan kvinnan ett barn isen ska man så ta sig från eller ska ta vi utan danska statistiken eller ska man så du tänkte ur du danska statistiken och går till den förska så ska du isen ta det vi så det är nog snäxor plus och minus att det fram. Men detta var det här som vi fick färtro i hästner omgången. Och jag hade att jag hade man kan säga att välja en rymlig sharingspunkt det kan ju isen vända hinvägen att visst du hur ska du så differentiera mellan förska kvinnor som är bosatta nere och akkurat är flott nio vet vi är för ont ledsna det vill säga hon har stadig ett släv samband till förr till ölen jag kan vända hemater och öl kött att hon är flott nio färna fostertöga. Hon blir reisen så gränsetillfället mellan skulle vi definiera henne som en som förra blev fastbyggande i Danmark eller en som förra flytta hemater. Men alltså always när är pura rättar och jag vet att till sent jag skriver om det och det pura rätt det som mellan nämner om diskussionshänsyn reisen som vi har sett spårningar och vi har vi räka öliga specifikt och på vilka föringar det är som är femte av einlöron så kommer vi få ett svär som detta kommer vi inte upplysa till det för få. Det släpper inte upplysa det visst det är för få. Så hvis du utspecificerar allt för dig så kan du riskera att du faktiskt inte första svär. Och vi vill inte adresser och så vidare. Det här är absolut några krav så ska in till allmänna skiparna men det här upplysningar vi då finns från dansk konsertlagt om 2 som vi då pratar vi som har arbetsvis ner är att till reisen nekvar som kommer och karasna nej och så släppa där in 8 adresser alltså reisen innanför det allmänna det kommer 4 och så det är en privatklinik som du säger och här kan du ju komma och jalda själv men det till 50 av ner haktull och det som för att ta privata till vi här men här är eisne sannolikt att det är förska kvinnor som färra och få en fosterge och jalda själva och kanske få upplyst en outkänd bostad eller övriga Europa eller era kategorier som det har brukt. Ja. Vet om du har en annan spårning jag svär av vid öttlån här. Ja. Vi ska lugga ta där pausen nu. Vi så får vi det här på. Hvorfor bruger man ikke ordet abort? Og der er jo også noget, der hedder spontan abort. Hvordan oversætter man det på færøsk? Postulat. Postulat. Men altså, jeg synes, det er lidt for indviklet. Det må jeg indrømme. Ja. Undskyld, hvorfor ikke det gode ord abort? Ja, det har vi da snakket om, men vi valgte at tage til året som... Fostertøke, det lyder sådan lidt uhyggeligt. Ja. Man tager et foster, ikke? Ja. Ja, det kan man nok se. Ja. Men det är som så vill jag säga att det är det man gör och utan mot att välja vad år är bättre så valde vi att bruka ta förskår som vi har va shot som till eller vant att bruka vårt alltså. Jeg synes, man skulle bruge det internationale undskyld. Ja. Ja, vi valde faktiskt inte att ta diskussioner vid gränserna. Nej. Men vi har snackat om det. Ja. Ja. Gott.
Tojen renner. Jag hade jag vet säga heter det för hållik, men rockar vi att det tog svåra spårningen i sledgen visst det? Alls inte. Nej. Annars är kaffe här över så tar vi en paus på 8 minuter. Ja. Och så ber jag att göra klart. Tack för det.
Så Josh. Finaste slag. Vi får i gang vi check parsten och det som vi och jag kan presentera det till Solvet Nolse som är landstorsmävare i Almanna Malon för Folkaflotchen. Han värar av fostertøkelogaven i det. Til Ingelund Didriksen Strøm, som er tingkvinna for januarflotchen. Helge Abrahamsen, som er tingkvinna for sambandsflotchen, og Siri Stenberg, som er tingkvinna for Tjåelde, og fyrverande landstordskvinna i Helsemålen, og tala fostertøkelogaven under Helsemålen. Velkommen hit. La meg si på en av veien at jeg har ikke sett meg for at det skulle semjast om en av nødja fostertøkelogaven. Imse fætannar atrona og kvinneretten og etikk til å kjenne vidt som utgangsstøye og er ferdig av så mye årsøk ganske særlig at tega utgangsstøye og til å støye ut i lovløse som ganske ræver og økt noen av de avleggene som standast av tog. Jo, så jeg begynner vi 2 sjåten rundt 2 sjåten spurningen for lukka som at krita banan oppasender. Jeg vet at tog folk gjør ofte at jeg mister at det blir politikere svære ja eller nei. Politikere svære aldri ja eller nei. Så vi får at jeg hadde kunnet et rymlig stort skoppra for å vite hvordan det gonger. Men vi kan begynne for en ende av Solvet Nolse. Heldig to er at vi i fargen eier at teka arbeid av fostertøke lovene og dagføra til danske utgavene fra 1906 som eller skal sies å være galtande i fargen. Jeg halte vid eier at ja, loven er førisk, og jeg halte vid eier at her var ekne lov, og til altså, Jacks vil ha i fargen, til halte ja. Dagførast, det kan skylde på noen måter, men jeg halte vid eier den føriske lov, ja. Ingelund Didriksen Strøm, samme spørning Lund. Ja, jeg halte at vi skulle dagføre ta lovene som vi tar nu, og som man nesten godt kan sette spørning vi verer brukt i hverhøver, så er som hon ser ut. Helge Abrahamsen? Ja, altså alle lover har gått av å være dagført der først, og særlig at man ser at det ikke fyllt av togene. Så ja, jeg halte loven skal brøytas, men jeg er rettelig sikker over det imiske målet om hvordan skal brøytas. Og Siri Stenberg, samme spørninger? Ja, jeg halte eisen at loven skal brøytas, og en av grunden eisen til at hun kommet av forskarhenter, det er nettopp til at man skal kunna göra en förska lokave till att han som är pura åtgärd hoskande. Så det har alltid tog komma till och tog jag som bruk för en kärche och Aron. Så man vet kvar man läntor till man för att bryta lån. Gott. En short spurning att säga för jag kopierar att han spurningen så där och jag ser kanningen som är lagt fram. Och vi kan börja vi Siri hesa för. Helt to är att kvinnor i fargen skulle fritt kunna välja att få fram fostertöke fram till vike 12. Ja, det halte jeg. Jeg halte også lave fria fostertøkker opp til vike 12. Jeg halte ikke til leie som til nå at rettarstående verleggen hongur unga mann av landet, og at det er avhengig av om du har den rette lakten, eller om du har nok av pengen. Det halte ikke i ordan. Det halte kvinnan skal selv slippe velge. Og jeg halte likevel heller ikke at det skal standa ensamalt. Jeg halte at du greier gjøre eisne mer ved prevensjon, og lettere utgang til prevensjon. Kanske arbeta mer vid preventionsklinikken som är närmare alltså har närmare i att komma. Så Sverige är som utgångspunkt ja. Det är det. För faststående eller vilket 12 ja. Helge Abrahamsen? Nej, det är inte under vi för faststående och det är sagt så är det som i samband som det går flocken till flera meningar om att det är så att det är min personliga mening inte för faststående nej. Ingelund? Ja, jeg halte at kvinner skulle kunne få fri abort opp til vike 12. Det halte jeg. Jeg halte vi skulle dagføre lovene således. Jeg halte ikke at det er en spørninger om at banna eller at løyve abort til abort til å være frem der. Spørningen er bare gosse, og hva er avleggene er for de kvinner som får en abort. Og her tror jeg vi det tydelig at i det så er åskipanen åtrykk, og ja, åskipanen kunne man kanskje kalle det. Ja. Og så vidt. Jeg halte at det som er i galdande lov, jag vet inte om man kan kalla det ventiler, alltså till att man och det här är kanske premisserna färra sin till som vi är grundpremisserna ingången till charge färra kvar som vi är, men att tar ventiler som är i galdande lov absolut skulle vara i en nutjar lov isen så utgångsstöden inte pura fri fosteröga nej. Så du svärar
Nej. Hvis det skal være ja, nei. Men jeg har alltid eier å være mer nuansering til, men ja, hvis det skal være ja, nei. Fint. För jag runt andra barsen är enda kanningen som är lagt fram. Hon stafester till som vi vita att jag för har haft en grej han bär och av att ta valda lowlöse och han fostertog öchen i förjon. De brukar år som lowlöse, de brukar år som tillvild, vantande rattartsikt och att tropleitjen i stora mån blir utflotter och att i förjon är det imuskos i hentan i loven blir tolka. Det vill i praxis säga att lagen verkar så att det är tillvildarligt en kvinna fär fostertog i förjon så tillvildarligt att det välst kvann kommunulakna hon vänder sig till, kvar skärlakna eller vikarer till arbete, så gynekologiska delt, kvar årstøyen och kanske eisne gos närgängande eller resurssterk den enstaka kvinnan är. Jag också först och främst är att det gör att du kunna eller få att kunna göra och kunna bättre inled och i det som 4 gånger av Tingosvännen här uppe. Helge Abrahamsen, vi går brevet här. Du var pastor av politisk skipan i nekvar och i nøkron omføren. Tid har väl vita ärvesen här lunch att stövan som hon kanske utfra. Kvui har tid i sambandsflotchen och lät steg till. Ja, det är simpelthen att i flesta flockon, nästan alla flockon, är det flera meningar om den spårningen. Och jag så också om kvart är det som skiljer parstarna. Kvui är det folk så öjligt avgjort 4 eller mot. Och hvordan jag väntar det snärde så kommer bara ett ena nystöv och till att det är den grundläggande spårningen kvart är det foster. Som menar att det foster är det samt som bad, andra menar att det är några kyckner eller vänner eller vad man kallar det. Ungen är några motor att en lackne skjer sin vänner i borster, alla motor man fjärnar i bad. Så det grundläggande spårningen är kvart är foster. Och här må jag säga att det är inte alla suttja kvui man är vänner till 12 vik och foster från 13 vik. Alltså, och här blir det så att den grundläggande spårningen kvui bröjder man sig slåna, så man inte nökter vid henne. Ja, det tror jag att alla bänker för att det ändrar inte hinnebarsten. Alltså, jag håller själv att foster är bad. Och jag kan gott vara samtidigt till att lån är skål nog. Men jag vet att hvis man får bröjda, kan gott ända vid friare foster. Det vill jag ha. Och det är faktiskt många att öva. Jag kan så säga nu har vi finns lust avläggarna av tvåverant lokaler som är politiker. Det snurrar väl att styra i Osemion, att bygga broir med motstående pastar. Här är ett öde som ligger ganska mer men i lowlös det vill gå till. Ja, alltså det hänger samman till samma att andra kvart helt det fosterrabatt eller helt det inte rabatt. Alltså du fast inte gör det kompromiss här i mitten. Alltså visst du menar att så menar du det och menar att andra som menar det. Så det är riktigt att göra kompromiss akkurat med transportningen. Och transportningen är grundläggande för det hur man häver transportningen. Siri Stenberg, du säger som landstyrskvinna i 2018 har målts att komma för ska hända att du var sinna att bryta låna och inte uppskott kom. Oj. Ja, alla så går Achan blev familjerätten utteachern och då gjorde man en nutcha atlangarlov och så hade det gängt 2 månader så blev målsökje flott till allmänraje. Så till så går fall ta hejt alltså inte underhand mer. Men det är inte ett nämnt mål för tinch vi uttryck vi nöker har eisen helt inte attor till det har faktiskt varit bransch för att lån blev ganska alltså uppåt strammar än novera. Det kan vara en pastor men hvis du skal ta så mål upp så hade det kräver ett nog så långt check och säkert check och jag hade check ju är nu väldigt alfa polarisera och kanske är också samgångar eller att han ta tojen så värt ta vi utlöser tjuna på smalnon ta fyllt eller något och ta sleit upp på något folk att det var akkurat som nästan omöjligt att ta ett så virusmål upp att rätt. Och det tycker vi att några är helt till och ta så att det inte vara samgång och mål. Men jag har alltid att det är vi lättare ske allt det vi Jonabas-mål någon och här var jag haft en öliga ducka för att vi kanske inte vill ta stå till det troblamalne folk som har varit samkänt har varit utomlands så bo man pusha ta stå till det förjon man har haft samma såna av folk som har brek man pusha ta stå till det förjon men nu har jag tojen är kommit till att man finns ju låna forskarhentor man tar chatten upp här nu har man gått till grundal att checkas ut från så jag håller nu en man sätter sig ner och finner det av hur man får en förska lokal så att jag tycker vi helt inte näkar här inne helt till läs så ständer lån i det. Det ständer till döms till att du kan sortera
Alltså du kan faktiskt välja att ta bort fra som har imsbrek och så vidare. Ta diskussionen också lätt. Och du 16:e veckan nämnt. Men hvis jag skilder rätt så helt du att nu är jag vet inte att stanna till långt nu är jag att ta kan jag outgör om vad det vi vill vi först tog. Ja, jag har inte grejer att tog att det lötande så är rättarskiktne vanta och det som har några pengar som kunde köpa sig till en fosttuke och som har rätt att lagt någon. Tamparsen kommer till man löte Inslun ström to är very skipan i 3 år. Gott och väl. Jag tog uppleva röringsangst eller beröringsangst i mun till händansborningen i politisk skipan. Ja, jag hade att alla och bench för att snacka om abort, alltså i det politiska skipanne och skilja är pastus väl kvui eller ta ställa upp och allt det där om man skulle svära man för abort så jag hade att där vimärskingarna som man fick ta är det öliga annorlunda än där vimärskingarna som man färd där så jag hade bara på att säga 3 årne är öliga brott och kärchen om abort och det är nog då man fär vad ska man säga man fär avtabuisera det ämne ja alltså vi höra om kvinnor som har finche en abort och kostar viffarnar vi får ett sätt anlit och namn och vi lyckas som vi touchligt göra att det är då några folk som är och fyra en missmoni i hälsoskipan i chokorna. Tals jag helt inte att catch lucka polarisera nu som det var för bara 3 månader så ja. Det halti är inte. Jag halti att nu är det fler nyanser i chatchen men ta ska läsa sägas att det är stadväck att öliga polarisera check det är det. Men jag halti ödlom för att ta man stentor här och checkas på hämta maten. Det har nog inte hänt för Simon Arnsjö han vill det hilde. Det var inte så inte. Så det är sån transportning som vi ska sätta kvar 1000 ting för en själv rastet av all i lagtingen. Ja, och det är nog tror jag att som Helge Abrahamsen säger att vi ser lägger ett uppskott fram om att vi skulle ha fria abort i Färjön så kan det riskera att det kommer en annan och jag vet hur möjligheten i lagtingen i Färjön i det. Det är 8 folk i lagtingen som säger att det går in för fria abort så vad ska man säga min chanser för det att det uppskottet inte blir brott i en nämnt och till dömes ver en herdlow det är rättliga vanliga odds och ett annat som är huxi är ett ävne just ner om hur man har haft beröringsangst det är som Siri säger vi att utflytta trubbelmål men ösne är att de folkene eller de kvinnor som har finnit abort och inte har varit där som har sitt vid valde och tidlig avgör. Vi såg att 3% av männen säger att det har varit till att ta en abort med 90% av kvinnor. Så det säger att ni syndrar om hur näck för män är involverade i den trobläggan. Och hvis vi tittar efter landslandet i lagtingen så har det ju primärt varit gifter äldre eller jag tror en tillkommande män som har sitter vi valde så kanske det tror jag man inte kommer till att täcka akkurat detta. Så det kan nästan vara en orsök sålt noll så till en orsök glad det börjar vi tar till sist här som runt det tror jag att du säger de ska sjunga i sommar att du helt att för ska fostertögelov ska brötas men inte för en tojen är bigfun säger du. Du svärar jag nu skriver om fyrspåringen som Inslun sätter där här fyra är att hämta en samgångan att lär inte att göra några vi är så lågavna. Kvå inte? Tog att jag säger tojen är bigfun tog att skal man färre och göra en affärskala så är det ett rött arbete alltid som ska göras åren och det ska göras i Färjön det ska så lösas i Färjön försk och vidskiften och så vidare och det är ett öljigt rött arbete och det är tojen inte till nu det är inte just två dagar för jag sätta igång det här arbete nej det är alltså som att veta att tojen är färre än ut till åkon som sidan nu och det är RRF-fästningar som är planlagda fram och undan så skulle göra så det är inte tog till det men det som händer nu är att man tjäkas om en civilskiftene och det här så själv är positivt och det är grunden av en början nämligen jag tror att för jag släpper undan att det är bara ett mål som man ska gå alldeles tror att och i utgångsstunden en lov från 1906 som är dansk och så är eier hade inte över det här som vit bitch och loka och på
Och tog och det var vi tog att det säger att vi ej har en förska lov som gjort ut från förskon premisson och att det börjar vi en chat. Och hvis vi lukk halde fast i at det her togen er byggfen, hvordan definerer du når togen er byggfen? Det är inte ensam allt som definierar det. Jag vet inte. Det är så att säga. Jag vet inte när togen är byggfen. Men jag har alltid rätt att ha som ting. Du har sagt at fostertøgloven, hun skal ta støy i hva meirloten av føringen helter. Så kunne dere kanskje sagt at i hese kanningsne her sier 88% at de halte av fostertøgloven skal dagførast. 44% sier at kvinner skulle frukt kunne velge å få fram til fostertøker fram til vike 12. Onker ville vel sagt at det hever en greie avbending om hva meirloten av forrige falske helter og att hon kanske är byggven. Ja, då jag blev spurt han spårningen av danska journalisten så spurte jag om vad är helt och tog i utgångsstöd när kan jag gärna flocken av folk att in körde 2016 som var 44% som sett att lowen 80 brötast men vi utgångsstöd 1000 värd. Det är min mening guysne och det tror jag att nu är det åter in i grundläggande premiss någon fyries mål någon här kvärt kvarjon tek det utgångsstöd i. Och själva färje tanvägen som vi tåsa alla togin om ett liv. Det gör vi. Men vi har en lov som galtan i öarna var. Här och man under av som omstånd har acceptera att ta vara fosteröger gör det och det vill ringt affära fra tog. Och tog också är att det som är i loven nu har kunnat vara flott över en annan lov, men här är då tropelaga vi inne och det är med andra rättsrikten som nekføla inte är läge ta eira är läge och med andra avkriminalisering ta inte har inte ha att man kriminaliserar pastor som är involverade i snir det hade jag snir puraskaft med land. Hvis vi lukk halde fast i politiska här när togen är byggven och vad meirlotna förja folk helter kan det huxast som Halbera West stjärtmålföreningen nästan vill citera fyra att politiska skipan i förrjun kanske är mer konservativ än folk annars. Politiska skipan är mer konservativ än folk annars. Det vet jag inte. Alltså det är folk som är valt in i lökting. Alltså det är det som folk har valt. Så det vet jag inte. Alltså jag kan inte vara utför att ta en väljare för att välja en så vet vi kommer inte kvärt och vi kommer inte färd. Så det hade det inte att svara på. Inte lunt hur ska Ja, nog stolt av Marlodden där men bara se han samt över solvet. Ett annat är utgångsläge för i Sverige som gjort men förut. Det är det där argumentet om som Helge och Solvet Bayer inne ja att vi ser nej till fria abort tog orsaka av etiskon orsakon. Alltså hemshälsostolen säger ju att det är att avmarska ägångna till abort. Det ger också inte färre aborter. Så jag skiljer inte gosse till argumentet ordentligt hon samman. Men då onkel visar till W och så vet jag att onkel visar till SD-sottmålan som säger rätten till att botten och sitter att alla botten har en naturlig rätt till liv. Det kan stå ästen tolka invägen. Ja, och ästen att alla människor har rätt att rå i sin egna kropp. Så här är det flera motstående men så hickar det ett då medicinskt och statistiskt får vi färre aborter, det vill säga är vi mer etiskt korrekt hvis vi bannar abort. Så är Sverige ut från att ta emot statistiska fakta som vi har nej. Bara vi med kär ungen har nämnt vi inte nämnt att banna någon alltså det som men i all jäsen det som höjer på er det är hur man inte alltså om hur man inte eisne nu nämnde badnar rättna sottmalan att ejer eisne är en pastor och vi ejer så att halti är skilta eisne timon som hava möjliga och alltså att ta emot timon tambotten och ge dem rätt halti hela livet att ejer eisne är en lugn naturlig pastor diskussionen som mitt. Helge. Ja, så det är en sorts enda spårning vad det rätt och vad skavt. Det kan gott vara att man kan statistiskt visa vad händer som gör hett och vad händer som gör hatta. Men alltså må som lovgivare ha en mening om vad en mening är rätt och vad skavt. Det var en sändning i Sjönarp för några år sedan som visste det att jag vet inte om Sjönarp förr eller så det är men i Spanien här kan du ha fostertök och lycka till 19 månader. Och här var det kört folk som var öliga höjt för fria fostertök och så att du kostar hade precis till.
Och man spår bara, okej, vi är allt samt om att ta det fattigt och bad och bort är det fattigt och bad. Men hur långt efter när blir det bad? Alltså kvar i processen är det skaft eller kvar är det skaft när blir det skaft att sträcka processen. När först och främst vara chickner till att vara bad. Och är menar alltså är man har låt la menar till att ut till löst att ta baden så skaft att ta löv det. Tema ekonomin. Och tema in så baden rättna och satt målen just det säger pura grått att ta slut. Så ta blöver alltid den grundläggande spårningen och i alla tider kvärt är en foster. Är det bad eller är det några chickner? Det är avgörande för den spårningen. Sig. Jag har tagit och sport är om politiska skipan var att han för folket. Och det halt ju ner och det halt ju ofta under att det nog var russlar som gick undan och just det att tinge kan ska komma 5-20 år att han har vi bröt imiska lower. Abort för alltid vara och har alltid vara. Och till vara oansett för lokalt och över. Så spårningen är väl äsni om att göra det så tryggt som möjligt så att det som tar en abort inte vara så utskammade som jag alltid vara och ta vara politiker kanske äsni som ser att det går in för friare abort. Att han rättar stående vid i ortan. Och så kan man diskutera från nu och till dem att det när man är efter bad. Och klart löms för nog från arrangemangen för en onträgeva vitcher för battlöse. Här hot och SNG Foster som ligger i Kullaron och andra. Det så det skaft att göra det alltså skulle stucka vi tog eller kvar är det grus ner. Jag har alltid att är det så trubbelt att diskutera akkurat det. Och hålla fast vid att jag tar så var bort och snacka om upp till 12 veckor. Det var det som jag snackade om nu och snackar inte om att borsta i botten är ju en alträr att kunna leva åt av mamsarna. Det är inte det. Man snackar om upp till 12 veckor och till mamma kunna trycka först om kvinnan att tarra hälsa och tarra rätten där inte är värre värd än i grannland. Det är till lötene. Ja, bara för att slå till fast att hvis jag kommer att bruka väntingen fri fostertöka så vill skipa till fram till vecka 12 som kan inte nästan tycker ungen stöj för jag släpper att vi politiska ja, man lyckas säga att det var alltså är så inte att diskussionen är om något man. Det måste bara en självsändning säga och hur så folk reagerar på det. Nettopp. Men OIS ner för lugga runt att han passar ner och så ser Maira en helmingren att han sport OIS kan inte att det är undermål en fostertöka som har större tutning för kvarter sätta så en cross. 21% säger att de bara välja flockar som är 4 friare fostertöker, 16% säger att de bara välja flockar som är emot friare fostertöker. Det kan geva avhängiga om kanske att politiker är gera och neckbors ur kvosselt fint detta mål kanske grunden är och samståndet säger så 4 av 5 fostertökloven ska dagföras. Om onkel vill lofta ta emot hölen och häver onkel en av vimmärking till det om politiska skipan ger och neckbors ur det som mål. Vi kör resa då. Ja, alltså det är eller tar först är att diskutera så en mål till alltså och det har visst så väl att är eller tar först jag för komplittkaren är att färra att ta ordentligt fatt och i måla vi som slä kan man säga. Så jag vet inte om alltså det ska föras fram vi det ska föras välja fram till halt det som tar man hur man tosar och tar man tosar smalt det ska man det och det alla något det är då människor involverade i och allt känner omkring och man kommer eller ner på någon annan och det ger det är inte över när tar för att checka stom då diskutera är bara abstrakt principer men man tosar öl ofta beinleis om folk som man ofta känner och det ger det såna blir så där. Något som vi inte har då som här till är kommunlacknaner eller lacknaner kan vara vid ner i också att som kommer fram och jag kan inte att så säger en trivelig majoritet av kommunlacknanen att det hade inte av fostertöke lokavan blir hilten bokstavliga. Stövan är att det är inte något rätt när en kvinna kan få fostertöke och kommunlacknar vill inte ha så apyrtna att skulle tolka. Är att säger loven är det snökt sagt otigar höskande vill sagt. Gävel lacknen löjvel fostertöke hovast han eller hon vet att sätnar inte är locknar så kan refsingen vara fångstelsrefsing. Det är en söver om danska vikarer i föreska hälsoversionen som alltså inte tar stöv vid grunderläge och i föreska fostertöke lovene. Det är så stövan till kommunlagt någon Siri Stenberg. Är det en virlig stöva att sätta kommunlagnar i?
Nej, jag hade släckt inte det vi ville stå och det här var där ästen flera försökt. Ästen är särlaknar in i sjukhusversen. Att det hade inte att en outcher som tar skulle stanna vid. Att här inte självande till att lukten inte tar stået, det tar och valt till. Och så om det är ett tropolsmål så blir det inte lättare att krocka där borstor. Alltså kunna bara lösa det via blivit att ta sånt till. Och det har vi väl kan få på slå det. Det är inte bara lackna som kan ända fångsle. Alltså till ästen får på i verkligen för att ta faststök. Hvis man ska föra helt yttersta konsekvens och i låne. Och alltså då vet du att det är rätt nog för kvart år. Så här är också som inte hankar samman. Och jag hade inte en apert som tänker på en annan måte ska jag vet man kan säga torska av på hälsomyndigheten alltså det är starsfolkene som arbetar som skulle stanna i timon outjournal det ger till för church för det och det är bestämt helt inte rätt för kvinnorna alltså att det kunna bli möttar vid så emotion hållningen att det ska vara en personlig hållning så att det enstaka lacknan som ger av och då för en fostertök eller inte i ordan och det då så blev visst det en ring till för Achan alltså hänvänt ju Achan för till systemet för att få hjälp. Det är absolut inte i ordan. Och det är ägstna näka vi, vad man kan lösa sig säga till men det kommer till att det är vi reproduktiva i hälsa, alltså allt det här ökje. Det har nog heller inte haft någon stora viring i mittlån politiker och i Aravis. Och det är bättre kommer till att ganska mer framlåt och komma fler kvinnor och ting. Kvinnorna kommer vi till om man har löte. Hvis du lukker hålla fast i kommunlakten og innslun samspurninger til togjen, det läge at seta kommunlakten og i støvna? Nej, jag alltid att Diana Reinsten som säger det rättliga väl och i det viko är man egentligen binägare lacknar som här var en medicinska lacknarfröliga vitan täcka några outger uttränare low som inte är lacknarfrölig. Och det är ju mer eller mindre att ja orättvist för kommunlacknar och för den lacknarna i landskapet som ska ta stöv till östne orättvist för alltså det är kvinnor som vill sända nyer och östne för jag vet inte om det är orättvist för det danska systemet men i utanför så har vi staffest vi är kanningarna och östne alltså ta vidare vid att det är kvinnor som färra nyer som konsekvens av få en abort så är alltid att det som lukar som ständer efter det är att det som manklar det är att äka politiska arbete. Samspurninger til togjen helt om kommunlaknarna, det virligt? Nej, alltså kommunlaknar skulle inte tolka lover sådana så själva haltat. Och det är akkurat här i halta loven borde vi dag för det att det är för ogrätt och så ska kommunlaknar alltså för ögon hand och ser åt och annat så annat. Det är inte gott nog. Så här halta loven borde det brott så när att man höjer man så grått kvart kan ständer loven och hur ska man tolka det? Det är så sant. Och så vet så är det har vi byggt upp så är spurningen om att till lite startväxt standard till. Ja, men det är ganska stora trouble som är suttje i nuvarande lov. Det är rattarsikten tja folket att det varierar så mycket. Att det säger sig självt att faktiskt omstundar är som det är så måste få samma Sverige i Havn och Ronavik och sant. Det säger sig självt. Och det är så inte efter hånden att det fär man inte. Och det halde är det stora troublelösningen ner. Och det är ganska rätta steg att börja eisne. Tar man för att verkligen under att hitcha när efter svidskiften från politiska sjöar. Det är ganska akkurat det här. Hur det ska vara. Det må nekfriare folken är svära gott på det. Men det är verkligen stora troublelösningen halde är. Som sagt så är det tillvilt och personlig hukkboren till lacknan som avgör kan avgöra om en kvinna släpper vågar i landsjukhuset att få fostertøg eller inte. Vi tar en skipa när förska kvinnor inte är lika för en lov som vi lärt upp i händerna till kommunen att tolka ständigt kan inte. Några kvinnor har ägång till några som kvinnor inte får ägång till. Några förska kvinnor letar sig hjälp utanlands till skipan i förrjon inte lofta daimon. Det kan vara lotfallsliga latchatajmer som har pengar. De som inte har pengar, de har sett i en ära støve. Och av det samma så stänst en ojavne i mittel de som kunne och de som inte kunne, och det är ingen rattartsikt och öknon. Jag vet inte hur har loftat du, men vad halda det om teater marskera först, Siri? Nej, jag har alltid det jag runt jag säger att Janne alltså att vi att det kan inte vara att du har några pengar så blir outgrande för att du kan något ting.
det må vara lov må vara lika för och ett annat som jag vet inte kan läsa att jag har haft ett arbete och alltså är politiken som hälsofröjningar här du kommer ut till några familjer och här är snä koner har sagt några ting. Alltså ett som hur vet alla ringaste kan nog få uppleva att det är mött och lackna skipan till vi att det ska en grundgivning till. Att det ska grundgöra för att kunna få en abort, antal till att du på en eller annan måte inte för att ta att av en vattnet eller till att du har en nasala sjuka eller ett annat. Och det är öliga harst för några koner att det på en eller annan måte ska stanna och notera om det. Och det vill jag att det inte häva. Och det är kvarfatt grund till att kanske ästna folk kunna finna på att föra landet. Men det kan du bara visst att de är bra. Och hur ska det vara månader att du? Hur ska du kunna köpa det till några ting? Och hur är det så som kanske inte för till aborterna som den yngste ser. Det är kanske tankvinnan som behöver ringas dra, lite nätverk, ångan som kan hjälpa henne och kanske just inte alla ringas för att mängda uppgåvorna. Det är trubbelt. Så jag har alltid att det att man inte har fri abort, det är ästning ett alltså det ökar ästning om sociala ojämnan. Det tar vara några som har några resurser som kunna finna det av sig själva och det för helt allmänna systemet. Det köper sig till en privatklinik. Och det här är alltid att lukten inte på en eller annan måte släpper timmen upp på fjäll som inte har så gå fortsatt Helt jag också att du höjer Siri och det som kan inte se. Att här är galtande för alla lover vi har. Alltså vi tar en första lov sida i stället kommer forskilden till man. Jag kan för till Tyskland så kan jag kvar där. Det betyder det samma som att det betyder det samma som att nu ska bara flytta kvar i färjan till ett affär och bara utomlands. Alltså nu är det middag men för jag brukar ta med metaforen så det händer låna som vi kunde köra runt 20 och ja, jag det var så länge det snär. Det som jag fortälja där det är att det är då vi har det galda för alla lov. Vi kör lover för färjan och galda ut av 204 punkt. Och så må vi inrätta våra samhälle över lov och så vi vill ha det över färjan. Ja, men det är inte lika för lån. Det var det är på samtidigt. Alltså vi må tack för lån så att är lika för lån och färjan. Men det har folk för är stan. Det får inte just några vit. Det är alltså det är inte allt så rätt. Det är statsrätt. Så det också om att det ger inte om lokaven i färjan är en under en lokaven är stan. Alltså vi ska ha lokaven i färjan och så vitt vill ha våra samhälle inrättat i färjan. Det må ju vi kan inte försöka lower färjan allt efter kvart folk kan göra det. Men kunde vi ignorera att några föringar för nier, några förska kvinnor för att Danmarkar att ta fostertög som avlying av skipan i färjan? Alltså till fast det just alltså till så redan näck från öchen att det kommer lokalt i alla loven alla landet och folk var bara i mars för att göra att vi skulle ta rätt land. Att du kanske inte stäcka att vi att bara göra loven lika som alla är det. Så det är det Ja, jag var gott att lukten inte gör lov för förjar, men akkurat hästen för när sloppes runt han. Jag gör lov. Det väl tog stand där och checka. Tog man inte över just låna och så att det skulle också göra lower för som trycker rätten till kvinnor. Så vill jag slå det att alla har så med rätten till förlån och inte stanna och vara vittne till att några kunna några ting som andra inte kunna. Det är inte några veckors lånar skulle samman i London. Det är några veckors lukten inte här och klara att det inte apert eller sloppes runt han. Och har sett i flera öremalon. Det är inte det första. Det är kanske ett av de sista. Och då är det kanske ett trubbelcheck. Det är kanske ta sista helt stora viruscheck som är ett att täcka för man kommer till större järnrätten och i mittelfolk. Och har sett att det checken har utförliga trubbel och det har sprang flera samgångar. Arvid flyttar vi är helt just ska du släppa svära. Ja, alltså men här kommer det chatten i malen. Alltså vi är osamt om hur lösningen ska vara och det är så att läge. Vi låter osamt. Men det är samt om att det ska en lösning. Och vi är samt om att det ska vara gröja regler. Men är du inte så att man bara kan söka bort för att säga ja men nu halt är att det ska vara så skulle vi göra hända man. Alltså man nöjer sig inte efter kvärt första undertök och för löktingen. Och så måste jag låna ett utifrån gratul till galdan i färjan. Äntligen. Ja, jag också bara att Anita inte jag vet färjan vaskkocken händerna till jag vet var så la abortöl och så utflytta trubbelagan till andra land. Så det är som man gör vid när lov som heter det. Och tar vi hitch efter vad det är som händer så är det ju en dubbelstraffar fyra till kvinnor som är på vägen och vill ha en abort. Hvis du inte har några resurser till att färra land någon och kanske en privatklinik och få en abort. Hvis du inte har pengarna till det
så ska du i jökna under förskoskiparna och här kan du få vara vidgjort ja, vi så ett döm ju på det här. Det är öllum för inte en trickskipan, du är bläka runt om mittlen några kommunlagnar kanske och så framvis som vi inte har snackat om. Så jag hade faktiskt inte att det är en räfselovarspörningar. Jag hade att det är kommer till grundläggande hälsotjänster. Och här är vi så nog ösnä osamt, men spårningen är om ursliga av tog så spärra vid vaska och händerna för Jon säger men vi har ångar aborter här, men så förgänga där bara är stället att vi får en ekvistlig abortturism som vi möjligen långt att ha eller som vi långt att ha. Och det då inte så att ska lösa näka eller geva nökron mer rätten det eller geva näka mer rätt först. Vi må till ojaunan med kvinnor som uppständer av tog lovlöse eller tog lov som är i gilte katutu. Jag svär till det. Ja, det är jag syns det tillsammans som över inne av Janne till här och i den stora tropolagen alltid till vi rattarskiktne tja rattarskiktne och i låne som färdig ut att segla. Alltså till sånt lacknar sig där folk som i skipan ser det att hon dottern sontor och till tillvälden som står om rävor och där äger man alltså bontan ta första alltså tejtölen jag vet inte man ska åra så bäst men tejtölen som äger vi för det skulle vi för se på den måten så inte så läs att ta 19 när jag någon att gömma sig att han för en statistik som kanske inte har omkron och har omkron bättre till 19 inte men till eisen vi att kvarjar är och alltså och i tant tillfället någon här och i onkel är kom i krambolage och skipan inte rickar samparslåne som man äger göra till det ska lösas men att man pura släpper undan att onkel för Danmarkar att få en fostertök och tycker vi vill olja torr först tog att jag tycker att orsöken till man ger så olja varierar och tar kommer olja nekvar orsöken och att det för stäcka bara så läs att folk för till Danmark ska få fostertök det är visst ju hoas owans är kusse goa lovager och så trycka lovager och som är för lunches jag tog att shonar mig som ofta höra att det är vi skulle då skapa sociala omstöver så att det är högligare till timon som ivast att välja fostertökna fra vi tar en extra vi skulle under ölln omstövon strämbättra få så få fostertöker som tillber hoas vid det osand om det ska låta sig göra att äga en fostertök i förjon eller inte eventuellt mån upp till vecka 12. Jag också bara helt överskipa kvärt andra kunde vi göra utan att diskutera en beinleis fostertök lov så Stenberg Dungaberg. Jag själv hade alltid att och skulle ha så lågt tal av fostertöken som möjligt men att det aborterna som är vara friar. Och skulle eisen ha ett social och allmänna verk som är så hotta att du eisen kan klara att ge bort någon under ensammatlar alltså att ha småbarn familjer eisen ha god kår ha en god familjepolitik ta äger allt för det och så tar som att ta fram och Jan tar vi att eisen gera mer vi på sexual undervisning och eisen prevention alltså man ser till för fall Granaland någon här det har lättare till gångsliga preventionskliniker att det lättare så unga folk kan ska komma fram med och att just helt inte vara så dårst. Alltså hvis man ska ordla handen i hjärtat, den enaste preventionen i förrige, som man kan kalla det som ordla utköpes aborterna. Resten ska du betala rätt långt för populära spiraler eller vad du nu brukar. Alltså man ger till tingene billigare och lättare att komma och ger mer av undervisning och häver en ordla gåan socialpolitik. Det är sjående vi till att få tala nyer, men du får det ångkant i helt nyer. Noll. Det kommer ångkant och tog emot till aborterna som är vara pura friar. Alltså jag samtidigt tror att fostertök tal om var så lågt som möjligt och tal till öller samtal. Tror att ungen helt till en god stöva och tar man två som rätt inte. Så kommer ju att det som börjar vi att kvärt är det foster. Det är tan grundläggande spårningen och tror man också säga att man tar som rätt inte så man också också som rätten till aborten. Det är en pastor just ner och ta kostar löve till aborten. Jag vet att och så som man att grundläggande är det aborten eller är det chicken allt det här och det är det är sound.
Men man kan inte söka bort ifrån att du tar så rätten till en person ett liv. Men kunde vi sätta in ärastan en en beinleis fostertog Jo, low ett jo, tuntiger det kunde vi, vi tog det kunde vi. som du har klart. Det kunde vi och de har tagit sån och så tar som man hjälpa och jag vet inte ta visst till nämma jag tar som en att sitta verk men i pura sound tror jag att Sean det skulle vi ta oss alla skipa så lofta så när att kvinnor ska komma ett la fyra få hjälp till klart. Vi färda alla upp för spurningen om en lilla löte. Jag huskar lycka till första vita att ta i hette här tilltag är liot tid för att till arbets kanske onkel morgon kanske onkel månaden och komma till tojna insulin brev ut här vad just to helt uttouchliga vi hända spurningen från nu av. Ja, men jag hade att det som man kan göra som pastor av en samhälle och en pastor en flotche. Det var sagt hans att upplysa om hur heter tydningar mycket och hur vi skulle bryta lokalna. Hur ska det här så ut? Utöjla månaden tar vi Ettla kommande tojna. Ja, ettla kommande tojna, ja. Nej, jag förstår om ettla hade här är inte det som blir brott politiskt på nu, det var det inte. Men i allt det som är börja har reisen tydning och det och till chatchet också om. Försöker hålla fram, ja. Siri? Ja, jag har alltid att det är gott att kyrkan kommer fram och också sjå att det kyrkas vidare och kunna även ta upp i flocken här som man är och även själva att avvarska så ut. Det tar vi inte bara att ta i ser malen skulle brytas så kräver det också drutt kyrk. Så ta halvtid. Jag alltid tog in det bekvämt. Och kvart är det nu har vi väl om ett år. Skulle räkna vi att en nytt samgång som Joel till pastor och vill eller för att sätta sig som mål att jag vet mål jag berättar. Jag tror inte att säga att det är tropelt att säga att det är inte flockor kanske utan vi flockor som har en flockstue till akkurat hetta mål. Så jag tycker vi har rätt tropelt akkurat som det var vid Jonabansmål och till enstaka tinklimmer som kommer vet du. Men så att det vis flockan inte vill checka sånt så kunde det helt komma till en ny stue. Så jag hade även några uppgifter att ta upp i flocken. Och här som man nog kan så att man kan göra några visa rätta stunder som inte är lej. Och Helge? Ja, nej, jag tycker inte att det får hända så redan något som ökning till nästa år. Simpelthen tror jag att alla samt om att loven är inte gå nog, kunde inte göra skande, men vi är alltså bänge för att det ska ända gången ören det som vi själva stannar för så heter kompromiss därför att köra flyga alltså. Men hvis politiska skipan inte kan ta ganska kasta ut hvis politiska skipan inte kan ta stöv hur ska vi låta måla för folk att få. Hvis det är så allnöjligt att få en allors som politiska skipan skiljer där att inte är för fyra att ta. Ja, jag blev ju ändå till som börjar vi alltså är så inte foster som bad. Jag kan inte ta under en folkakt för hur andra skulle krossa av om här ska släppa livet eller inte. Tycker nägare och tycker undervänner för folk att gå. Nej. Jag har alltid att vi är politiker och vi är valt in till att täcka outgörer. Som man inte klarar i som mål. Som man inte klarar i som mål någon. Och visst jag vara så görligt som det är så kanske gör man det. Men det är ju, ja, det är rättliga principiellt att köra stövna till kvinnor i som för någon ut till folket och till men hvis man inte kommer till en era lösning politiskt möjliga jag vet inte jag hade att är nog så principiellt ösnä att jag skulle göra det och vara nöjd att göra det är en ordans jag vet inte om det är en falliterkläring men det är ödlom för en stäffesting av att den politiska skipan inte klarar att lösa mål. Gott. Jag hade att här var chat. Jag vet inte om det är vimärsningar, spurningar, Eva-mål till tej 4. Det kan vara till öll. Det kan vara de kan enstaka. Då en spurning här. Alla. Ja, mikrofonen kommer här. Jag har egentligen inte en spurning, men är förvirrande limer i etskaran tog som jag tidigare av nu. Och det var sett för jag kunde rådgöra politikern till dömes. Och det som har varit en konstant att tydna till är att politiker inte kunna skilta sig undan, släppa sig undan skilten att ta stöve till några mål tror att det är etisk. Allt mål är etisk. Och etisk mål, det kunde lösas vid det att man får
kanningar, tøl, allt möjligt av bordet, som man överhuvud kan av vitan. Och för det nästa eisen är man sett sig att tjockningen gänga till och efter ett princip om hur kunde vi finna fram till en felas löst till anstövnar således som där Och det är alltid att alla flockar i lagtingen 80 tider att skra. Jo fyrr, jo bättre och tider en stöv i eisen till det som det går i skufforna som heter etiska spårningar. Ja, jag vet inte om man vill lofta sån här Siri markerar. Ja, jag är purasta samt. Jag har alltid att alltså det etiska raje hade var nettopp en av tankarna att han förre att han ska hjälpa oss till att ta några check som är ganska bara bigfun och som här var alltså ett perspektiv, alltså en annan samlad mata att checka stå på. Och ta politiker inte vilja ta stå tog man säger detta mal är etiskt så då börjar rätt ut mal är etiskt. Och tog har vi det äsnet här du nämnde folk att för Janne att jag har alltid man ska öliga världen att sätta vanlig rätten till folket att få. Alltså det är människorätten på en eller annan måte för alla parter. Alltså det har alltid luktat inte att släppa sig undan att jag stå till. Men har det varit ett otroligt gott sjönarmi att flockarna är eisnig juni ganga hetta male efter etiska principen. Och kanske bruka etiska raje, hvis det jag vet inte hur det fungerar nu. Vad är många andra vill lofta? Helge, ja. Ja, nej, alltså jag har inte flockar på egentligen för att ta den spårnings upp till att det är etiskt mål. Men man må bara konstatera att det till imiska meningar och i flesta flocken om att mål. Och då blir det tropult alla ställen. Men och så är man bara inte för att det ändar och tror man helst inte vill att ända vi. Så det är problem. Problem är att man möter att diskutera etiskt mål. Det är aldrig. Är fler vi människor? Ja. Hej, jag heter Annika Klemstötter. Jag har faktiskt lyckats skjuta vimersing till det som Helge säger om fri abort i Spanien. Men jag har alltid det är också viktigt att vi röjnar att ta sig ut från fakta och inte ut från det som påstånden. Och så måste jag hitta upp kvart på sig abortlogan är här. Och det är alltså fri abort innanför 14 första viknar av en vikgång. Så bara så att det lyckas till är bara komma på till lika bara för lika rättlägga till. Jag vet inte om jag kanske missat till kvart snus sig som du säger. Ja, helt kan svära. Ja, det var en sändning. Har så här, ja. Det var en sändning som var i Sjönlart med för jag vet inte 3-4 år sedan som fick näkt diskutera och ta var det här alltså men hur kallonen är nu och kan vara ta det vet inte men ta på det alltså till lyga till bort under föring och ta var det som flest öll var samt om åkra löjda att ta frast ifrån. Okej. Hallå? Ja. Så har vi faktiskt en spurning till Sölvet. Till att nu skilte jag twinna stöviga lutsen som att du godtäcker att det skulle vara avsattrater i låna, alltså tar vi själva för att göra en lån i förrjun, alltså en abortlåg, ja. Att du inser att det skulle vara avsattrater ventiler som kunde kanske göra det möjligt att ta en abort. Men alltså kanske nödlunda ut från det samma premissen som det är nuvarande låg. Kvart är det som gör att du helter att det är bättre att ha en sluka lokav här som det är några ventiler, några trater som gör att man kan få en abort och att det döms att det är en lackne som ska ta avkörerna än att det är kvinnan som släpper att ta avkörerna innanför de första 12 veckorna. Ja, och det var här jag hade nämnt det för utgärder som kanske inte något rätt. Det här och i grundpremisserna för lösning kvön B och i som tjärts någon är detta pura ett jämstom man tjäkastom eller ett ratten chabatten och ratten lov såna och till det som kanske eisen ger att det blir så tar för det blir samtal som allna tror jag grundpremisserna är och pur imskar och färra kursen vi och självor hedlig till att vi tåsa om ett lov. Men ta och jag menar vi ut till gamla loven här är då som en tillaner så bara hålla dem till det året och det här var vi go till att det är och tog emot där det är inte så att alltid man kan för och ta rätten det är helt inte vanligt låg att ta rätten från folk som man ger något lov så så ju för mig att här vara isen och i pastor av en något lov skulle man komma här till
to eisen som sier Stenberg sier, her er noen ting som pur åter hoskande, med landa sender epilepsi, positivt nevnt og gjør til eisens hårene opprådningar man kan gjøre, men stadigvæk at utgangsstøye halde er eira ver at tabattene som kan bli født, eira bli født. Ja, var flere vimersingar, ja. Ja. Jeg har selv om ikke lakne, så har jeg lyst meg til at for at baden kan komme på sjøer, så skal jeg med en kona til. Og jeg hadde vidt hørt så utrolig lytte til mannen. Og her er jeg sier en avhøyden av åkken som er det mammer, og som kanskje har drangabøtt, og var sikker at lære at her er standardvisen og apert. Så er det sånn at kvinnan unga du skal stande ensamme og vite ikke hva de skal gjøre, ta hun blir med bad. Et annet som er at her gjøres vi baden er ikke et virus. Altså det skal en aktiv handling til, og det er alltid ofte man eisende glemmer. Ta vi tåsa 4 fruer fostertøker til 18. viko. Så kan jeg ut fra et la kanskje skilje det skarpt, men allikevel så kan jeg ut fra at de som er 4 tøy, eisende er 4 at mennene kunne få løggfrølige fostertøk. Og det vil si at jeg kunne si nei takk til bad, da det har gjort en kvinne på veien. Ja, jeg vet ikke om dere vil lofta her som. Ja, altså er det på det samme tog at det blir øyelig spørninger om kvinner, altså bare rettende kvinner og arbeid til kvinner. Og men kanskje den største parten av fostertøkken er til menn, ikke takk og arbeid. Så det er sånn absolutt en vikvående parster av oss ned. Till att kvinnan jo alltså till henne till hon som ber barnen ja men mer var det misslyckat när jag arbetade av barnen och att när det gick i ösnen ja så här bottnar gröna kvoisne ansniven till Insulin. Ja, alltså faktiskt så är det så i loven i det att viss kvinnan uppger grunderna till att hon ska ha en abort av era att mävren inte vill försörja barnen så kan mävren få fångsel i ett år. Så en rättslig arbete ligger ösne till mannen och det är rättliga komiskt alltså att vi har en lov som häver såna av alltid avsättningar och jeg halte at det kommer til å bære baden og til ristesine som er og vi tog og tog arbeidene og tog ødelen tog som fylker vi tog. Her kan ingen annen teka avgjørende utan den kvinnan som skal gjøre noen den graviditeten. Jeg halte at nok så løye at vi umiddelbart støv her som en helt ung jenta kanskje jag vill samma och grundlur på vägen. Eller blev nejtigen. Och ja, hennes familj och hon snackar om vad man ska göra, man käkast och man kommer fram till att det bästa för det och är alltså att ta en abort. Och så kommer helgen och säger nej, det kan stå inte, jag bestämmer mig. Det alltid är nog så problematiskt och det alltid inte är helga sa Sölvetsa eller Moin eller Sirisa är att ta. Siri. Ja, nu blev det nämnt 18 veckor. Jag har alltid att de helt ju till 12 veckor. Ja. Och så inte ska man lära ung folk att jag går upp och göra något vi upplysning. Men i sista ända kan det bara vara kvinnan som tycker stå. Att ta mig säga alltså jag inte kommer vara i tanken än det. Det är ju så att när andra kan ta stå till vad ska hända i kroppen till en kvinna själv. Så det har alltid att man vara en outger innan för 12 veckor som kvinnan tar. Jag kan inte utfra hvis hon är en perlej att hon områder vid sin partner, men det är inte släkt några självfyllelse hvis det är unga kvinnor som kanske inte lever samman och att det gör. Det har alltid att outger när kvinnan legenda nej. Ja, helt rätt. Ja, alltså hvis jag bor i ensamma i Färjön så kör vi nej för näkra lov. Så levde det som i Atlaimar och det räckte jag omgång att det gjort. Ta min egna hej själv konsekvenserna av det, ja. Ja, du vet det näck kvar så måste jag lover. Det är kanske uppföraren som vill vissa gånger till någon annan. Och nu tar man om kvinnan ska själv bestämma. Ja, hon ber barnen och hon bestämmer men spårningen vad är konsekvenser för det för andra. Här så för mamma alltså spela vad är konsekvenser för det för barnen. Ja, var fler vimersingar. Ja, jag har prövat. Jag har en faktuella vimersing.
I skilte I början att de nämnde badnaratten av Soppmalan som ett argument emot abort. Och här vill jag bara säga att det var faktiskt öjlan nytt för mig. Nu är det något som jag har arbetat något snack vid för en till körs igen. Jag vet inte till ST-protokol och sitter här några timmar och hörst att det ska landa sig för en gång. Jag har omgång till hörst här att man kan lägga till tulltjänsten in I badnaratten av Soppmalan. Så I huset är nog hellre tyckare tulltjänst in I badnaratten av Soppmalan. Bara så vi liksom röjna hur ska jag halta kom till hva Soppmalen sier, eller hvor det som tulltjengarretten til det. At jeg husker at ST og ST-nevnden hever husker. Ja, så det bare det. Ja, jag kan så säga att jag nämnde att jag har sett det i tog kärtsen vid bruksmargument tog visst jag det här. Onkel sett? Ja, jag har en spurning till Inchelun och Siri. Vi ska grejer att man spår om hur lån ska vara att man ska ha fria fastståg upp till 12 veckor. Både det efter marsche där vi nämnt flera för när löper kvällt någon till någon ingen jul för att det är marsche som är I Danmark. Spel man så tar chefringen som har sett marschen så ser att här vi har faktiskt inte grundläggande för hur vi då görs det. Ett ska jag have inte alltså störst argument för quid här på hinja vid Erastan Sverige hur Archaviker Bretland Forsviker här stadios här det är inte marsker över så jag ska bara spela quid 12 veckor vad är det som bröts här på som ger att en kvinna ska ha rätt till att välja fostergarn men inte att annat. Ja, tror jag. Jag också att tar vi höra eller till shonar mina som är och här inne I det så vill det helt det att man kan få en fri abort upp till vecka 12 kunde vara något som man kunde sämst om politiskt en affär I tojne det är I steg faktiskt ju och vanliga och tog ihåg sig att det här skärningspunkter alltså att man gör det så tydligt som görligt och att man kan göra det via en medicinsk abort och inte över för nej att göra en kirurgisk abort som är ett mer ett större intryck för kvinnor så jag hade alltid ha en AHA och i att aborten kommer så tydligt som görligt. Ja, spurningen var till nästan nu. Det är faktiskt pura samt vi Inchelun och I att det må vara så tydliga som görlåt och 12 veckor och så är det marscher som är de flesta granna långt har brukt så att det är kan variera så det är alltid gott för ett utgångspunkt att man kvar får sätta så lågt som tillber. Gott. Jag har alltid haft vär tog in renner sted och ner 2 minuter över 5. Okej, jag vill kontakta en annan rätt. No. Ja, jag var jag hade bara en vimmärkning till upplösning som Siri nämnde flera fair och jag hade inte nämnt det är vi upplösning och jag måste upplösa unga på är ju en sexualundervisning och som vi där som söker för London är vi till att hålla till dömes aborttölne lag och tog undrade med att faktiskt flockarna som är emot abort faktiskt är generellt är emot sexualundervisning så kvar ser man en här alltså kvoi är man nämligen inte för sexualundervisning ta man vet att detta kan vara vid till att upplysa de unga bäj om förebygging och om avläggningar av ha sex utan förebygging så det är bara en undran från min sida. Ja, så vet du kanske svara först. Jag har omgått och uttalat mig om sexualundervisning för och jag har omgått sagt att det är emot sexualundervisning I folkhögskolan I Bröver. Självande är det en och äger över en pastor av hur som ungefär från lärarskolan till sig självt. Ja, alltså som jag säger I början är ombyggnad min egna flock det är imiska meningar I min flock. Men är inte mer kan mot sexualundervisning och I visst också och om det finns några vuxna folk I förrän där som skjuter som har blivit på vägen. Ja, måste jag köra nu. Ja, tror jag att det var faktiskt ett uppskott om skipa sexualundervisning och I folkhögskolan till vilket och I löktingen här som är minst akkurat om 2 stämmer emot men det var ju för några som då hej möjligheten till som minst med rätt så stämmer de flesta sambandsflashen och folkflashen emot och mig flashen och det blev bara ett löjecheck om allt möjligt annat än evne gå sexualundervisning. Det vill man inte nästa vi man var väl bench för det och då undrar nämligen ösnen med ta I det ett av dem. Det var tog att samtidigt var på och samtidigt blev vi på vägen på andra.
Vi tar en av vimmerskingas rätt. Ta sista. Jag kommer här, ja. Alltså, jag vill bara tacka för att vi har tittat där fram idag. Att kyrkan kan hålla fram. Och tror jag att i näck herrans år har det varit allt för ignorera. Och hinner vi natter så gläds ju mot töllen i lå. Men ett som undrar mig till är för exempel Engrebollen inte vi just ner. Det är också en fri fostertöga. Och vi kan köpa den på handköp. Och det är 600 packar var själv i ögonen och i ögonen i 8 år. Så om det lave tölene nu är på grund av tog, det är också en intressant spårningar. Så att bara att han vimmersen skulle ha vi till kärkida. Gott. Stora tack för tyckare och kast och stora tack för tyckare och kast. Jag hade vi kunde klappa för dem. Och så hade jag sure för att runda av. Hej. Ja, stora tack för att ser säkert och faktuellt baserat check. Det var till skillnad man kan ha så rolig en dialog om så ämne som är där och det har allt equally bra sämja med öll om att det inte är läge som det gång för nu. Vi måste ha rätt att tycka då någon. Och det är ju ett ölla störst framsteg att halt att också ska göras. Så spår kvar ska göras. Men I halt vi home också som kan bli ett annat low. Jag hoppas att jag tar ett annat fram, apropå att vi Engrebollen, testar om det i frågan till resten som sticker på det. Det är ett aspekt av som också lyckan att perspektivera det hela vi, Arne Verheim. Och det är det kins byte, och det kommer till Ahoan för som kan inte vara så vita kvinnor neck mer om att det är män, neck mer. Bei kvar finns ju faststygg och snacka på och ofta när vita människor gånger att här han kunde ta själva har vi samma vi finns faststygg att såna. Är värt att tilltaka för som är om button show alkoholiker och det var smärne och det var konstigt folk kom det fot och man fylla starsmanna hus I Eisne och det var alltså chock fullt av kvinnor. Männen var kontaljast och 200 och här är cirka 20% män och det är ju det problem med snär och det är något som vi vet att man vet jag vi så för att till 16 så ju så säger han låns ta galdan här och kon dansk lov att lättfärdiga kvinnfolk som deras foster ombringe skulle mista deras hals och deras huvud sättes på en stake. Att det så 340 år så jag tar detta galdan det och det är inte om männen som har gjort dessa kvinnor på vägen som nog inte har atlada och tar gänga fröjer men kvinnor skulle ha så just och hade sett en pela. Det är så bättre inte så långt men det är framvis så att det är för neck ett kvinnomål och det är att vanligt kan flyttas till att nu är det två män som checkar sig snö och det är bättre. Men det blir ju till att hälften av folken onko upper generation. Så det var ju det var präster som in jag tror det på samråd. Så hvis vi kunde bräcka det att män är intresserade för det så är det kanske ett störst steg framåt och att det sämja om också ska göras är det störst steg framåt. Stort tack för att du kom.